Nu skulle jag vilja ha upp alla talare på golvet. Jag tror ni har fortfarande mygga allihopa. Så har vi 10 minuter nu innan, eller 9. 10 tar vi. En minut över kan vi sluta. Viktor, tekniken här, sa att ni får gärna hålla er i linje här, annars hamnar ni i någon slags mörker där bak. Så fram lite här, kanske jag ska... Så. Nu ska vi inte vända ryggen här heller mot publiken. Så där, Stina. Ja. Är du nöjd nu med första avstampet? Ja, men det är jag. Det är jätteskönt att stadsplanen är ute, den är på gång och vi får ha den här diskussionen om hur staden ska växa. Det känns jättebra tycker jag. Härligt. Då är det igång. Det är igång. Mm. Jag tänkte fånga upp några frågor, bland annat det här med arbete, tror jag Björn du nämnde. Hur vi planerar för att skapa förutsättningar för arbete. Nu slänger jag in René här som pratade om infrastruktur och att det var viktigt att kunna pendla. Det här med, hur kan den fysiska planeringen göra att vi skapar arbete i Helsingborg? Jo, men det handlar ju på samma sätt som vi ska ge utrymme för bostäder så måste vi ge utrymme för arbetsplatser. Och det är ju redan så idag att vi börjar få ont om mark för mindre och medelstora företag. Därför är ju det område som ni ställde frågor om här idag väldigt viktigt, till exempel nere i H+, för där ser vi sådana möjligheter. Men vi ser även möjligheter utanför vår stad eller ja, de områden där vi har påbörjat exploatering. Vi måste ha ytor för att kunna välkomna nya företag till vår stad, samtidigt som vi vet att vi får mycket kontorsytor, vilket glädjer mig, för där har vi många... Oj, vad den låter konstigt. Håll den lite vid sidan. Så, ska vi ta ut den på sidan? Bättre så. Vi kommer ju få mycket kontor och möjlighet till kontor nere i H+, och det känns ju jättebra, för där ser vi att mycket av de nya arbetena kommer ligga inom tjänstesektorn som är kontorsytor. Så att vi ser stora möjligheter att växa i stan när det gäller arbetsplatser. Kommer nog Västra Berga där, Ola? Du hade en boulevard från Maria och bort till Fredriksdal till och med. Ja, kan lite så Fyrbornaskolan eller något lite knökigt sådär. Lite. Ja. Nej, men det behövs ju... Väldigt mycket attraktioner i stan ligger nedanför landborgen. Ovanför kanten finns det bara någon enstaka pizzeria och sånt där. Så förtätning ger ju en möjlighet att tillföra lite mer urbana kvaliteter i de här halvglesa men ändå befolkningsrika stadsdelarna där uppe. Ja, jag bara lägga till det. För här tror jag finns en intressant aspekt som vi liksom glömmer bort hela tiden. Det är faktiskt att det finns underliggande krafter. Pratar vi om Maria station Berga, så är det ju någonting vi jobbar med, faktiskt en axel, en koppling under järnvägen vid stationen där. Och där tror jag faktiskt att Berga kommer vi se en utveckling som vi inte har en aning om vad det kommer ske där. Jag tror det finns en underliggande kraft i ett sådant område och den kan inte vi styra. Jag tror någon pratade här om slakteriet, tidigare gamla SLP, alltså husarregementet, platsen där. Det finns ju också en fantastisk kraft som bara bygger på människors vilja, som mycket väl skulle kunna utvecklas till slakthusområdet i Köpenhamn. Men det är inte någonting som man går in och styr. Det vi kan göra är att skapa förutsättningar. Jag tror stationen på Maria, så kommer du få din boulevard. Jag är helt övertygad. Ja, Henrik? Ja, alltså jag är bara en vanlig statistiker, så jag sysslar inte med det här med planering egentligen. Men jag har funderat lite, det var en fråga bland annat om det här med grönytor. Och jag vet att SCB räknar inte kolonilområde som grönyta. Jag funderar, vad kan det bero på? Jag är ganska ny i staden, jag bor i Malmö faktiskt och så, va? Men jag har orienterat mig här i staden och jag har varit runt och förbi flera trevliga koloniområden, men då har jag noterat mig att där är ofta är det ju taggtrådstaket runt och sådär, va? Alltså det är kanske därför jag tänker att SCB inte räknar som grönområde. Hur ser ni på det? Alltså, jag tänkte, du snackade om det här med ge och ta. Om man nu ska behålla sitt koloniområde kanske, ska man kanske ge någonting annat. Varför? Det kan inte alla koloniområden som är så, va? Men är det någon som skulle kunna säga någonting om det? Här läggs fram. Det är ju inte alla koloniområden som är stängda för publik och så, alltså för offentligheten. Det är många som är öppna.
Och vi gillar egentligen inte det, för att det är många saker som försvinner liksom, och därför vill vi gärna ha det i en finhägnad, för liksom... Nej, men jag är lite förkyld, förlåt. Det är stängsel runt om det, för att saker försvinner liksom. Tendens att när man kommer dagen efter så är ens gräs klippa borta och så liksom. Folk kan inte låta det bli och gå in på ens tomt liksom och ta saker och ting som inte tillhör dem. Därför är det stängslar runt om grejerna liksom. För det är så liksom. Men nu har fler koloniföreningar blivit öppna mot våra... Alltså vi vill ju inte det liksom egentligen. Men vi har öppnat upp för befolkningen så de kan komma in och titta och så liksom. Men ja, det är inte speciellt positivt alltså. Henrik, du pratade det här med vilka som flyttar in och olika... Ja, det, nu blandar jag ihop här lite. Henrik sa någonting om ökningen. Björn sa olika strömningar och olika behov. Och jag tänkte bakomliggande fakta där, Henrik. Vilka som flyttar in till Helsingborg. Det har ni väl tittat på? Ja, det finns utmärkt material på det. Ja, vi vet mycket väl vem som flyttar in i Helsingborg, och det finns en mycket fin flyttstudie som gjorde av min kollega Peter Gustafsson på vår hemsida. Vi har en statistiksida vid helsingborg.se där man kan gå in och läsa mer om det om man vill, eller har du något specifikt? Ja, nej, jag tänkte egentligen också, vet man varför de flyttar in? Ja, det är en bra fråga. Alltså vi som jobbar med statistik, vi kan ju se liksom, vi kan se vad det är för vem som flyttar in, och vi kan ju se vilket ålder, vilket kön och vad de har för utbildningsnivå, om de jobbar eller ej. Men vi vet ju inte egentligen varför. Vi har ju gjort, det har gjorts undersökningar. Kairos Future gjorde en rapport för kommunen för ett tag sedan om det där lite grann, och vi har snackat om det, och det man väl kommer fram till, det är inte så mycket de hårda frågorna som avgör när man flyttar in, utan det är mer saker som har med känslomässiga frågor, om man kanske har släkt eller familj eller vänner, eller hur man kan trivas i området. Det är inte nödvändigtvis så att det finns en arbetsplats eller det finns en bostad på exakt 100 kvadratmeter eller vad det nu är för någonting, att det ligger ett servicecenter x antal meter ifrån, utan de mjuka värdena verkar spela in. Så, och det kan ju vara koloniområden också kanske, vad vet jag. Mm. Nu viftar, ska vi se, 1, 2, 3 har vi där. Jag heter Janos Segur. Jag har stigit av från en tåg för 60 år sedan. Vänta lite så kommer mikrofonen upp till dig här, den skickas upp. Jo, det var för 60 år sedan jag steg av från järnvägen i Helsingborg. Jag kom från Mellaneuropa. Det var en annan värld. En exotisk värld. Idag stiger åtskilliga andra från stogen och kommer till Helsingborg. Jag vistas ofta i närheten till stadsbiblioteket och jag ser dem där. Och vad man kan konstatera, det är att en aspekt som ni inte har tagit upp, det är människorna. Helsingborg är inte samma stad som det var för 60 år sedan, inte samma stad som har varit 30 år sedan, och inte ens samma stad som har varit 10 år sedan. Och jag ser beteenden som i den exotiska 60 år gamla staden var otänkbara, som börjar utgöra markerade inslag i stadslivet. Var kommer detta in? Alltså, om jag ska spetsa till den. Var kommer människorna in i den här väldigt välgenomtänkta, väldigt välstrukturerade och ofta humoristiskt genomlysta bilden? Ja, människan. Var kommer människan in i stadens planering? Vill du ta det, Stina? Ja, men överallt. Och det är det som är så viktigt med just den här stadsplanen. Det är ju inte den som skapar livet i sig, utan det kan ju ge en spelplan, några fysiska förutsättningar för det ena eller det andra. Men livet
det är ju allt det andra. Å andra sidan, om vi inte hade de här fysiska förutsättningarna, om vi inte hade plats för det ena eller det andra, då hade det också varit svårt med livet. Men man ska inte tro att en stadsplan eller en översiktsplan, att det är lösningen på allting, för det är det aldrig. Utan det är en del av hur Helsingborg ska kunna växa och utvecklas och vara en trevlig stad som vi vill vara i. Då var det en fråga på mitten. Nu ska vi se här vilken turordning det var. Ja. Det var där och sen var det där. Jag skulle vilja backa bandet till kolonier, och det verkar vara en känslig fråga där alla slingrar sig lite. Så jag hittade på nätet igår att större delen av koloniområdena är donerade av någon som heter Gisela Trapp 1918 till förmån för farmarlotter för självhushåll. Alltså är det donerat, och då får man inte göra vad man vill. Och sen hittade jag om brytstugorna själva en koloni, att området ligger inom detaljplan där marken enbart får användas för koloniträdgårdar och ingenting annat. Så att då skriva så drastiskt i HD som att det ska jämnas med marken, det kändes lite så. Sen en grej till, att vara så naiv år 2016 så att man ska ta bort staketen runt koloniträdgårdarna, då gäller nog att vakna lite, tror jag. Är det en kolonifråga som du har också? Ja, då tar vi den. Jag instämmer precis med föregående talare här när det gäller den här donationen, och att det bör man ju givetvis undersöka. Men vidare utveckling av diskussionen här idag. Varför resonerar man inte mer kring satelliterna? Åstorp, Bjuv, Billesholm. Och förbättra kommunikationerna istället för, som vi såg på bilderna, inställda pågatåg. Det är ju alltså väldigt viktigt att kunna pendla på de här korta ytorna. Snarare än att åka en timme, tjäna en timme till Stockholm. Det tycker jag är viktigare. Tack. Ja, tack. Då har vi... kolonierna som donation och satsning på satelliterna. Jag kan ta den första frågan där om satsningen på satelliterna. Jag tror att det här handlar om ett både och. Vi måste se till att vi har bostäder i vår stad. De som vill bo urbant, de som väljer det. Vi vill kunna välja var vi bor någonstans. Samtidigt som naturligtvis vi ska med bra infrastruktur och kollektivtrafik se till att det finns möjlighet att bo i de orterna som du pratar om. Och på min bild här så visar jag till exempel Skånebanan, där vi har ett antal mindre orter som inte mer än, som vill mer än gärna växa, och vi har ett arbete på gång med dem för att se hur de kan förtäta, för det är ju förtätning utifrån deras förutsättningar från en annan lägre nivå, men de vill också växa, för det är ju skattekraft för de kommunerna. Så jag vill vara väldigt tydlig med att säga, det är inte ett antingen eller, utan det är ett både och. Bra. Kolonierna och donation då? Det är ju en väldigt lång väg innan det kommer att hända någonting med några koloniområden. Det här är ett första förslag. Om förslaget kommer att se likadant ut i det som antas av fullmäktige om drygt 1,5 år, så kommer det också finnas en plan för hur det ska genomföras. Och mycket av det som föreslås i stadsplanen, det kommer ju att kräva nya detaljplaner. Det kommer att kräva nya och långa och stora projekt för att genomföra det. Så att det finns många, många steg på vägen om det är det här som blir det slutliga förslaget. Då har vi en fråga där, en där uppe och en där och en där. Det är fem och klockan är 7:55. Orkar ni? Ja, 5 så stänger vi där sen. Orkar? Ja. Jo då. Jo, nej. Jo. Bra. Han sätter på när det är dags. Han sätter på när det är dags nu. Ja. Kort fråga till Ola. Fantastiskt många idéer. Jätteroliga och charmiga och på alla sätt. Min fråga, hur många av dina idéer kräver ändrad lagstiftning? Det här är ju ett, det är inte bara Helsingborg som har det här, va? Utan Boverket funderar ju centralt också. Det är väldigt många städer som ska igenom den här processen på olika sätt, och vissa ligger längre fram, så att det kommer nog lagstiftning, ändringar
och skatteincitament och sånt från centralt håll för att få igång flyttkedjor och lite mer kreativt byggande och sånt där. Så att det kommer... Ja, men jag menar, det är ett jättebekymmer, för de flesta av de förslagen är inte möjliga med dagens lagstiftning, eller hur? Ja. Ja, vi släpper den vidare. Nu ska vi se. Då har du viftat länge här borta. Så får ni speeda upp frågorna eftersom kvällen lider. Det jag ville bara säga, havsytan. När du sa jättemycket om havsytan höjs. Och det har börjat höjts jättemycket här runt omkring. Ute på kullen. Det börjar bli storm. Det höjs hela tiden. Hur kan ni, ska ni bygga vallar här runt omkring i Helsingborg? Ska det bli något annat om det blir en stor storm? Vem kan ta den kort? Är det Björn eller Stina? Jag kan börja. Vi har ett stort arbete på gång i stan när vi tittar på hur vi ska kunna anpassa staden efter de nya klimatnormer och det som vi förväntar oss. Varje ny byggnation prövas i förhållande till de klimatförutsättningar som finns. De stora frågorna vi har nu också är ju att ta hand om den byggnation som redan finns, där vi har det här klimathotet emot oss. Men jag kan säga att de nya byggnationerna vi gör värderar vi från de normer och de förutsägelser som vi har. Vi satt senast idag och tittade på förutsättningar för höjd havsnivå och 100-årsregn som det heter, typ det som hände i Bjuv. Det är ju helt nya planeringsförutsättningar för oss. Jag kan bara säga att jag är från Bjuv. Ja. Och man kan säga att om man bor högre upp på land, det regnar. Det är viktigast att man bor lite högre. Man ser att vattnet rinner också. Det är också det är mycket kring klimatet som handlar om regn snarare än om havet. Det var en fråga på kanten här. Jag vill ställa en fråga och komma med påståenden. Jag vill inte ställa en fråga, utan jag vill komma med ett påstående. En levande stad behöver naturliga mötesplatser. Det är det vi måste utveckla. Att vi ska prata med varandra, öppna upp. Det är en stor väg som vi har framme. Då har vi sista frågan där uppe. Du får vara sist. Ett ögonblick. Du får vänta på mikrofonen, vi hör inte annars. Tack så hemskt mycket för att ni kom allihopa. Vi förstår att ni lämnar. Vi är över tid här. Ja, det var Björn här i sitt anförande som sa att för att göra den här förtätningen av staden som krävs så skulle ett antal heliga kor slaktas. Och då undrar jag, vilka kor ska då slaktas? Eftersom det är tydligen flera stycken. Nej, jag vet inte. Jag kanske uttryckte mig så, men vad jag menar det är att vi kanske måste slakta vissa heliga kor. Sen är en del heliga för en del och för andra inte. Men alltså vi måste på något sätt, det finns en ekvation vi ska få ihop där vi kommer väga olika intressen mot varandra. Och då till slut så kommer det vara att vissa intressen kommer få väga tyngre än andra. Och då är det något som får stryka på foten. Vilka de är, det ska inte jag ensam stå här och uttala mig om. Men det är en del av den processen som finns här. För vi har ett uppdrag, vi har en ram att förhålla oss till. Och vi har en given spelplan. Och då finns den resan att göra. Då tänker jag runda av den här kvällen och tacka så hemskt mycket för att alla har kommit och att ni stod ut med förseningen. Jag tänkte bara att Stina, innan ni går, Stina får säga datum snabbt här nu för att lämna synpunkter. Här är turnéplanen. 23 juni till 23 september. Och vi finns på Stadsbyggnadshuset under hela perioden. Och sen finns vi på en rad andra platser runt om i staden också. Och så finns vi framförallt på helsingborg.se/stadsplan2017. Och möte med koloniföreningen den 31 augusti. Ja. Bra. Tack så hemskt mycket allihopa. Nej, det är min press.